Hej, jag heter Erik. Hej, jag heter Kristoffer. Och det här är vår semestervideo. I USA år 2016. Det som händer nu är att vi är på väg till Bear Burger och jag har fått alldeles för mycket vatten på linsen. Så nu kommer du få känna hur jag har en kamera, att vara en kamera. Och bli härligt masserad av en handduk. Nu sitter vi inne på Bear Burger och om du kollar här så kommer en servitris med 2 öl. Have the 2 extra flower powers? Yep. Enjoy. De heter Flower Power, vilket matchar väl då vi ofta blev misstagna för ett bögpar. Passar fint i New York. Det är högre status att vara bög i New York än att vara bög någon annanstans. Morgonen efter Bear Burger och här får du en chans att titta runt i en korsning i New York. Det som händer nu är att jag funderar på om kameran har massa smuts på linsen. Någonting som är väldigt vanligt i New York är lukten av avlopp. Och Stoffe, du la märke till när temperaturen ändras. Då kan du se hur det fint ångar upp ur avloppen på gatorna. På vissa ställen har de till och med sett ut skorstenar, men jag tror inte vi har fått med det på något klipp i den här videon. Nej, inte i den här videon. De där skorstenarna, det måste ju ha med någonting annat än bara röken trycker på ur de där skorstenarna. Ja, man kan tänka mig att temperaturen är ganska varm där nere i avloppet och väldigt kallt i luften så stiger det ju snabbt. Mm. Här står jag då och funderar på hur man kommer till Penn Station. Exakt. Ja, men då ska vi ju till Penn Station. Men Penn Station ligger väl på 8:e? Ja, precis. Så vi har gått förbi 8:e redan. Nej. Har vi inte? Kolla. Om du kollar rakt fram nu så ser du att rödljusen, i alla fall för fotgängare, är vitljus. En röd hand och en vit gubbe. Och på många ställen så visar en timer som räknar ner när det håller på att bli rött för fotgängare. Nu är vi på väg till en korsning med mycket högre hus. Och här har du chansen att verkligen titta uppåt som en riktig turist. De här korsningarna var bland mina favoriter. Och de finns ju överallt. Och det är riktigt häftigt när man går längs med avenyerna och du kan se så otroligt långt åt varje håll. Dags för lite tunnelbana. Ja, exakt. Dags för lite tunnelbana. Och vart är vi på väg nu, Stoffe? Det är en bra fråga, jag vet faktiskt inte riktigt. Kanske på väg hem, för det var 33:e gatan och vi bodde på 50:e. Nej, nu är vi nog på väg... Är inte vi på väg ner till Wall Street? Nej, det är möjligt det också. Någon gång är vi på väg ner till Wall Street. Någon gång är vi på väg till Wall Street. Fast så åker vi egentligen till Brooklyn och går från Brooklyn tillbaka till Ja, södra just Manhattan. det. Vi är på väg till Brooklyn nu. Det stämmer nog bra, ja. Ja. Här måste jag bara flika in att det här var nog en av de absolut bästa delarna av semestern. Här är vi i Brooklyn. Jag har precis ställt upp lite frukost ganska sent på dagen. Det blev panini och kaffe. Och så knatade det ut, enligt vad Erik kallar min inre kompass. Vi bara tog en gata neråt mot vattnet och hittade det här fantastiska trädäcket där vi tog massa bilder och åt och njöt av utsikten. Och bakom dig nu så ser du en väldigt känd karusell, Jane's Carousel, som tyvärr var stängd då när vi var där. Och vad gör vi nu, Stoffe? Nu tar vi gott om bilder på oss själva och på landskapet och lite allt där omkring. Det var väldigt fin utsikt.
Här går vi på Brooklynbron och framför oss har vi 2 bågar. Japp, mittdelen på bron. Eller ja, ena sidan. Det är 2 sådana partier längs med bron. Men då första land. Så vi har Manhattan i riktningen vi går åt. Och det vill ända bakom oss är Brooklyn. Om du kollar på oss nu ser du Stoffe bara fotar. Ja. Riktigt paparazzi. Nu kommer jag även lägga märke till att jag blir stoppad lite då och då för att fota andra turister som ber mig om lite hjälp. Nu är vi snart under bågarna. Och om du kollar uppåt så kommer du få samma känsla som vi hade. Otroligt mäktigt. Och om du kollar neråt så ser du trafiken på Brooklynbron. Och det är en upplevelse som vi starkt rekommenderar alla framtida New York-resenärer. Ja, Ni får inte missa Brooklyn. Vad hette stationen? Canal Street tror jag den hette. Ja, Men det går lätt att se på metrokartan. Om du tittar snett vänster och uppåt här så ser du en förbudsskylt där det står No locks, yes, no locks. Och då är det en bild på en fiskhamburgare. Så det är kul att se förbudsskyltar med skämt i. Nu går vi under andra bågen. Snart slut på Brooklynbron. Den är lite kortare än vad man tror när man väl går över den. Det går ganska fort faktiskt. Vad är det, 1 kilometer? Något sånt. Alltså det är en sån härlig magkänsla att jag vet att till och med titta rakt upp. Ja. Fångas på film. Nu, om du kollar bakom mig nu. Som man säger om du... Yeah, we hear you. Den här cyklisten var riktigt fräck. Park closes at midnight. Vilken jävla park. Eller är det här också en park? Skål! Skål! Det var verkligen antiklimax. Som att skåla med 2 kondomer. Ja. Det var lite högre om det där var Bear Republic. Ja. Nu är vi framme på Wall Street och här kan ni se Stock Exchange. Och här är vi framme vid den berömda Charging Bull. Det sägs att om man tar den på ett visst ställe, som ni ser här, klart och tydligt, så ska det bringa lycka. Och det var väldigt, väldigt populärt. Det var en stor folkmassa där konstant. Vart har Stoffe gömt sig? Det ser vi snart. Självklart måste jag också ha lite tur, så lika bra passa på. YOLO! YOLO. Efter att han tog tjuren på pungen behövde han tvätta händerna. Precis. Här är vi på Battery Park. Och det är hit man ska gå om man vill se Frihetsgudinnan. Också vid Battery Park så har vi ett minnesmonument för marinsoldater som dog under andra världskriget. Precis. Och det är alltså den allra sydligaste spetsen av Manhattan, kan tilläggas. Nu så promenerar vi mot World Trade Center. Ground Zero. Ground Zero. Och man får tydligen inte... Eller att man får filma här, men man får inte... Vad ska man säga? Påverka monumentet. Du får inte sätta saker där eller hänga på den. För du måste visa respekt för de döda. Och jag visar ingen respekt om du kollar på mig. Jag är så jävla slut så jag bara lutar mig på den. Och nu, här kommer en back. Här har vi någonting som heter World Trade Center. Och
ser ut som insidan av en fisk. Det här stället var enormt. Och det ser minst lika konstigt ut på utsidan. Vi har fortfarande inte riktigt en aning om vad det är för någonting egentligen. Men där inne finns tunnelbana och butiker bland annat. Typ som en galleria. Nu är på väg ut på Halloween. Jag är utklädd till en slipsnisse zombie. Zombie-slipsnisse. Zombie-slipsnisse. Och jag ska föreställa en tjuv från Sims. Om du kollar rakt fram så har vi ytterligare en korsning. Och nu är vi i Hell's Kitchen. Home sweet home. Nu är vi på starten av Halloween-paraden i The Village. Här fick alla som ville stå och kö upp sig för att sen gå i paraden mellan flaken som var organiserade och egentligen utgjorde huvudnumret i paraden. Jag tror att hela promenaden, det kändes som 2 kilometer. Var det så långt? Ja, det kändes skitlångt faktiskt. Det känns kort tyckte jag snarare. Men, jag tyckte det kändes längre än Brooklynbron. Vi är ganska härade av att gå dock vid det här laget. Vi har ju gått någonstans mellan 1 och 2 svenska mil per dag tror jag. Ja, och Stoffe gillar ju stadspromenader. Japp. Jag var tvungen att köpa långkalsonger andra dagen för att inte skava sönder benen. Och sen tredje dagen var jag tvungen att tejpa mina fötter. Om du kollar framför mig nu så ser du en fjäril. Med riktigt läckra ljusanimationer i vingarna. Den såg vi på långt håll och tänkte att den måste vi komma nära. Det som händer nu är att en av flakens dansöser dansar. Och just det flaket kom vi aldrig närmare trots att jag hade önskat. För de tjejerna var sjukt duktiga. Här kommer en annan duktig dansare. Och vem kan det vara? Man kan ju fråga sig. Ja, om du tittar åt fel håll så är dansaren till höger om Stoffe. Det här flaket hade rätt bra musik tyckte jag. Men vi kommer komma fram till ett ännu mer spejsat flak alldeles strax. Och det var det vi följde sen styrelen av paraden. Det var svårt att inte göra det. Vi är fortfarande inte där. Nu har vi fastnat bakom ett samba eller någonting kör de. De var väldigt noga med att inte släppa förbi folk. Men vi tog chansen när vi såg den och smet förbi. Till det här flaket som var där vi ville hänga. Och eftersom vi är så okunniga så vet vi inte säkert. Men vi tror att det är ett sminkmärke som sponsrar flaket. De säger Mac eller Mac. Något åt det hållet. Här är vi andra sidan. Och till det här flaket så fanns det en eskort som höll ett ganska långa käppar med en sorts lysrör ovanpå. Det är de ni ser runt om flaket. Man kallar det street dance-off. Ja, något sånt. Om ni kollar till vänster om danstjejerna så har du en tjock lila kille. Look at him go. Han har moves. Vi har någon som spelar Ali G. Man fokuserar på tjockisen. Han är så jävla bra. Måste köpa en sån där dräkt till Jocke. Ja. Och käppen får man inte glömma. Här har vi några som tar selfies med mig. Men vi måste röra på oss, säger han.
Så jag är helt säker på att jag kommer gå paraden flera gånger i mitt liv. Det är verkligen en bra tid på året att dra vid Halloween. Det är jävligt varmt i New York. Och nu har vi lämnat in efterparaden då på baren Dead Rabbit Grocery and Grog på södra Manhattan. Den har blivit utnämnd till världens bästa bar flertalet gånger, tror jag. De har väldigt många utmärkelser också, så jag känner att det här är någonting vi verkligen måste testa. Dag 3. Här sitter jag på The Daily News Headquarter i New York. Och anledningen att jag sitter ner är för att jag har inga biljetter till inspelningen. Och för att komma in så måste man vara först i kön och hoppas på att det är några andra som har avbokat. Här ser du hur kön växer. Och om du undrar hur länge jag satt där i 3 timmar utan att ställa mig upp. Och jag blir kallare och kallare. Här har du kön från sidan. Och här kommer en lirare som anklagar oss för att inte ha några biljetter till showen. Okay, do you have your ticket with you? Because it says not guaranteed. Well, the girl counted us in, so we are not guaranteed, but You're coming from the other Yeah, okay. yeah. Perfect. Never mind. Thank you. Kolla nu på Stoffen när han ska fota sin biljett. Njut av det, jag fixade biljetter till The Daily Show. Note to self, håll hårt i biljetter när det blåser. Och här inne så ser du The Daily Show-studion. Och det här är det första virtual reality-materialet som någonsin har filmats här inne. Och det är en upplevelse som vi verkligen kan rekommendera. Ja. En riktigt bra show. Bara någon är villig att köa i 4-5 timmar. Så ta med en Erik på resan om ni inte vill köa. Det är väldigt praktiskt. Ja, jag ska se en inspelning varenda gång jag är där. Så, nu är det en nyfrälst amerikan. Sista dagen på vår resa. Och jag inser att jag har på min bucketlist att stå på en brandstege. Och från den här stegen så har en fantastisk vy över Hell's Kitchen. Nu är vi på väg till Central Park. Och där har du en... Den hade jag inte tänkt visa upp, men där var en brandbil om ni kollar till höger. Kan tilläggas att vi har varit i Central Park 3 gånger tror jag det här laget. Och nu tänkte vi ta och promenera längs hela västra sidan från toppen till botten. För det är någonting vi inte har sett. Och det är också att rekommendera. Åk högst upp genom Central Park och gå ner. För en vända genom Central Park är 1,5 timme. I ganska högt tempo ska tilläggas. Så man vill stanna mycket och se på mycket. Här har vi Times Square i alla fall också. Det är också ett stort måste att se den. Det är som tur så att vi bodde, jag tror max 10 minuters promenad tror jag från Times Square. Så vi gick här ganska många gånger faktiskt. Det är lätt att man korsar igenom om man ska till olika platser. Men Times Square ligger väl på typ 42? Något sånt, och vi bodde på 50. Ja. Och 2 eller 3 avenyer bort. Ja. Om ni inte vill kolla runt på alla skärmarna så kan ni kolla på mig. För jag letar efter potentiella tjuvar. Så ingen snor mig. Den här passagen här var vi bara tvungen att få på VR. Du förstår varför. Precis. Det behövs inga ord. Och här, nu har vi kommit till Jockes mecka här tror jag. Nintendo-butiken i New York. Så vi kommer inte förstöra upplevelsen. Det är bara att njuta.
Nu är vi på väg uptown. Med tunnelbanan, som vi absolut varmt rekommenderar. Tveka inte att ta tunnelbanan till olika platser. Det är ganska smidigt så fort man fattar hur systemet funkar. Och det går fort. Ganska billigt också. En enkel resa, oavsett hur lång den är, kostar $2,75. Det vill säga typ 25 kronor när vi åkte. Om man slipper ge dricks. Dessutom. Bara en sån sak. Någonting som vi försökte på film här som vi misslyckades med, det var att det kommer polisutrop som säger att alla måste acceptera att bli visiterade av polisen. Men konkret säger de att alla väskor är någonting de kan vilja titta i på begäran. Det är bara att ställa upp. Vad säger du? Sorry? Höger eller vänster? Värt att tillägga att vår sista dag var den 2 november och det är 23 grader i skuggan. Samtidigt hemma i Sverige den här dagen så var det 0 grader ungefär. Det är svårt att föreställa sig. För det är väl väldigt många som tror att Sverige och New York ligger på samma breddgrad. Om jag får berätta, det här är sjön som i alla Manhattan-filmer som har haft en joggingscen, alla har joggat kring den här sjön. Ett väldigt stort och känt joggingspår som till och med är enkelriktat för att undvika problem med kollisioner. Och nu följer vi enkelriktningen. Här sitter vi vid den absolut mest kända gräsmattan i Central Park. Här har det gått en ganska lång bit ner när Erik insåg att det var ett ställe vi hade missat som han jättegärna ville se. Och då sa vi att nej, då vänder vi. Går tillbaka. Precis, här satt vi och diskuterade att vi tar nästa resa. Vi har gått en halvtimme för långt alltså. Sen ska vi vända tillbaka en halvtimme, gå dit och ja, så det är en väldigt lång omväg, men den tog vi. Här har vi en plats som är riktigt kär för mig. Om ni kollar bakom er så ser ni en konstnär som sitter och ska måla av utsikten. Målar i akvarell. Och om ni kollar fram igen så ser ni varför den här platsen är viktig. Can you carefully take this guy off, the top one? Just take our picture together off. With you know how to do with the credit card? It's the best way. I forgot. This is I separated the pad. Slutet gott, allting gott. Nu är vi nästan framme vid flygplatsen. Vi är vid en station där man kan byta mellan tunnelbana, pendeltåg och det vi ska åka som ett airtrain. Och viktigt att veta att när man kommer hit, när man tar tåget från flygplatsen, och då är det viktigt att gå hela vägen för att komma till tunnelbanan. För det man såg där, det var vägen ner till järnvägen. Nu är vi då på väg ner i stora entréhallen då till JFK Airport. What kind of stuff is this? It's camera. What's this? This is not GoPro. This is a Nikon. Yeah, it's new. This weekend. New? Yeah? You work for Nikon? Yeah? I like Canon. No water, no juice, no. Canon doesn't. Det du ser nu är first person view av att vara en kamera som ska gå igenom säkerheten på JFK. Tydligen helt svart i röntgenmaskinen. Och vi är på väg ut. Om du kollar till vänster så ser du flärpar som tydligen mörklägger. Det är tydligen viktigt att det är mörkt in i maskinen. Vi är på väg ut ur maskinen. Här kommer en tjej från säkerheten som flyttar på kartongen eller lådan som kameran ligger i. Eller som du ligger i. Frågan är hur hårt du måste jobba för att när Erik går igenom en säkerhetskontroll då lägger han ungefär ett halvt ton metallskrot i lådan också, ska tilläggas. Jag vet inte var han har fått allting ifrån, men bra mycket är det i alla fall. Tunga fickor. Tunga fickor. Snipp, snapp, snut, nu var semestern slut. På återseende. Om du har tittat så här långt så är du knäpp i huvudet.